Lopp 8, Star, Bergsåkers stora pris, dagens dubbels första, V64:s femte, V4:s tredje och V3:s inledande avdelning. Vi har 12 ekipage som startar upp mot startbilens vingar för medeldistans 2140 meter. Här kommer lopp 8. Och de kommer runt hörnet och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Vi har galopp för Juizu Sisu. Vi har till ledningen Alfredsson 1 utmanas utvändigt. Opes Flawless längre ut. 5 Kokuboko. Vi har in i svängen 3 Alfredsson 1. Opes Flawless fortsätter att pressa. Kokuboko är ute i tredje spår som galopperar. Vi har då Opes Flawless som pressar sig främst där bakom 3 Alfredsson 1. Som tredje har vi med nummer 1 Kvåles Ruin. Längre ner finns också i spåren 11 Mercenary på väg framåt 500 meter 09,6 hade vi det på nummer 4 Opes Flawless. Då kommer 11 Mercenary upp utvändigt ledaren. Där finns också nummer 6 Petter Tir rygg på den 2 Malibu. Då pressar Mercenary och tar över nu med 1300 meter hem. Längre ner finns i andra spår 9 Timeless Sunset. Där har vi också 10 Flapsetting. Och då avslutar 8 Debonair Mary. Där finns också Magic Knight Rider samtidigt som Mercenary kommer upp till 1000 meter. Där på 1.13,7. Opes Flawless i rygg på ledaren. Där bakom Alfredsson 1 kommer Debonair Mary fram i tredje spår. Petter Tir svarar utvändigt ledaren. Med där bakom Malibu Timeless Sunset. Vi har Magic Knight Rider. Invändigt ser vi med Kvåles Ruin. Bakom Kvåles Ruin där sitter återkommande Itzo Sisu. Då har vi ute i tredje spår också Timeless Sunset. När vi nu går ut på den sista bort i långsidan. Mercenary grillar sina konkurrenter där fram. Ökar tempot nu men det kommer upp till en passering. 1500 meter. Då kommer vi dit på en 13,9. Då provar Fanlund att skaka av sig dem där ute i spåren. Det är Debonair Mary med i dennes rygg. Timeless Sunset. Petter Tir är nu uppe utvändigt och Mercenary 300-400 meter hem. Mercenary, Petter Tir, Debonair Mary, tredje spår. Vi har 3 hästar som har lämnat de övriga. Långt ner spurtar Itzo, Sisi, Timeless Sunset. Vi har Malibu där mellan hästar in mot upploppet. Mercenary provar att skaka av sig dem. Petter Tir har dock inte gett upp här på utsidan. Mercenary, Petter Tir försöker att få grepp om Mercenary. Fanlund tar andra striken för idag. Här med nummer 11. Mercenary vinner före 6 och 7. Segertid 13,2. Ja, han är omöjlig. Fanlund. Vet du vad vi kan göra nu? Vet vad vi... Nej. Nu kan vi prata hela kvällen för nu har ingenting med att göra. Nej, nu ska du inte köra någon mer och det är ingen defilering. Ja, det är defileringen, den är om 6 minuter, men den är inte du med. Nej, och Charlie är här som ägare, han kan också lägga ut snacket, så vi får nog skjuta på nästa lopp. Ja, vart ska vi börja? 2 raka, har du vunnit så någon gång förut? Jag har tagit någon dubbel någon gång, breddlopp eller så, men ingen V64-kväll, en Sundsvall Open Trotthelg inför publik så här. Där. Vad händer? Igen? Gånger 2? Hur mycket tror du att det har att göra med hur kusken känner sig? Och kusken, för det känns ju som att du är i en bra zon, så att säga. Ja, men så är det ju. Och liksom från start, jag funderade inte så mycket. Jag följde bara med och så fick det bli vad det blev. Och så sitter vi i ledningen efter 700 meter. Nej, det är grymt. Kul också med Jörgen, det är ju han som tränar. Det här är en riktig träningsprodukt alltså. Hade den här inte varit en bra travtränare, då hade den här inte tjänat många kronor. Det är exceptionellt snyggt jobbat av Jörgen att, och Jakob som sköter att få honom i så här stark. För han måste vara stark, annars kan inte den här hästen trava. Och ja, Jörgen, det är han som har lärt mig allt tillsammans med Jasmin. Det var han som gjorde att jag tog licens, träffade Jasmin, fick träna hästar, började köra upp. Så det är Jörgen som jag har att tacka mycket. Ja, för allt som du åt. Ja, typ så. Sen har han väl gjort något rätt också. Men vägen in, den dörren öppnade han. Både till familj och till travkusklivet. Frågan är vad som är bäst just nu, familj eller travliv, det vet du tusan. Nej, det kanske ska bli catchis på heltid. Nej, vi sansar oss nu, men nej, det var kul. Charlie som äger en kompis också, så det var extra kul att få vinna för honom.
Tyckte du någon gång att okej, det kanske nästan blev lite för bra det här? Det gick ju ändå ganska fort från början. Ja, jag vet ju hur starka Jörgens hästar är, men visst kom det en sån tanke i mig. Framförallt om BT i bettet också lite här 1200 kvar, men Westholm har tränat och de var bra. I sista sväng tyckte jag, okej, nu tog de in och nu är det nog kört, men då ryckte du undan istället. Ja, han är bra i svängarna. Han drar vänster bakben och då blir det perfekt i svängarna. Så jag tänkte att jag tar tussarna där och så sticker ur svängen och sen försökte hålla honom liksom rakt på rakan bara. Så att vi vann ju väldigt lätt. Ja, helgen börjar bra. Det kan man säga. Nu blir det väl någon liten fest ikväll. Det måste det väl bli efter den här dagen. Ja, det tycker jag. Du har ju ett par tusen här som du kan bjuda med dig. Jag bjuder med... Nej, nu höll jag på att säga något dumt. Ja, stort grattis till det här, Patrik. Vi ska ta lite ord med Charlie också. Ja, jag väntar här. Jag har inget att göra. Jag väntar här. Härligt. Charlie, Patrik Fernlund, ge honom en applåd. Han får en applåd av Charlie Hedstad också. Ja, en liten applåd kan han få idag faktiskt. Han gjorde det riktigt bra alltså. Och hästen gjorde det? Ännu bättre. Eller hur? Ja, vilket jäkla intryck det var på honom idag. Så här fin har jag aldrig sett han, tror jag. Ja, det var otroligt. Det känns, eller det, jag vet ju om att trav betyder mycket för dig. Ja, exakt. Patrik snackar här om att det är Westholm som har varit hans mentor genom åren. Och jag är Patrik mycket att tacka för att jag kom in på det här. Han har hjälpt mig oerhört mycket. Så att, det här betyder mycket. Så åker ni till Sundsvall en sån här kväll och så får du stå här i vinnarcirkeln. Ja, det är jävligt häftigt. Det är kul. Ja, jag är rörd nu. Jag ser det. Men du, det betyder mycket också. Du, ha en trevlig kväll. Tack så mycket. Tack. Charlie Hedstad, ägare, och Patrik Fernlund, kusk. Jörgen Westholm, han tränar. Han är inte här, tror jag i alla fall. Men ja, vilken kväll för Fernlund.